Tidigare i år släppte Agnes Nicole Winter låten A Real Man, som ingick i soundtracket till hennes film The Gold and the Beautiful. Agnes Nicole, som är en stor perfektionist, är inte riktigt nöjd med produktionen av låten och har därför beslutat sig för att göra nödvändiga ändringar i den med hjälp av en ny producent. Ja, det är ett jättestort ansvar när man sjunger in en låt, speciellt när den går på en film som kommer att visas och säljas över hela världen. Hej everybody, hi, how nice to see you. Så jag måste ha med en rådgivare, och det blir mina söner Christopher Alexander, och Scott följer med för han är väldigt skicklig på musik också. Och sen har jag en tjej som kommer som en rocksångerska. Jag måste ha den här unga energin i studion med mig idag. I had a very unfortunate situation, so I had to fire my producer. So I'm really, really happy you're helping me out with this, all of you actually. Oh, and but I have very big expectations on you. Okay. So let's go to work. Let's do it. She's not the typical person I usually work with here. Not that I haven't had divas in here before. I don't like the mix at all. It feels like it's not even mixed. My voice is raw. I mean, it's not, you know, it's just been left alone. So I think I want to make it sound more hip. Jag älskar ju musik. Jag tycker om pop, jag tycker om hip-hop. Jag till och med lyssnat på rap. I want it to be a hit. I really want it to rock. Well, we'll make it rock. Yeah! Jag har stora förväntningar, för jag vet hur skickliga de är. De kostar ju top dollar, så jag vet att de ger toppjobb också. We've done stuff with Dave Grohl from the Foo Fighters. We've done stuff with Band of Horses, Keith Urban, Kris Kristofferson, Macy Gray. A real man. Are you? Ja, jag arbetar på att ge ut ett album. En låt, den som jag ska jobba på idag, den är lite pop och kanske lite mer hiphop. Jag tror jag hade Pink i tankarna. Like a real man, baby. It just sounds crazy. Jag har alltid tyckt om att sjunga. Varit med lite grann här i Hollywood så mycket jag kunde, och hängde på allt jag kunde där jag kunde få sjunga. Jag tror att jag blev aldrig upptäckt riktigt. Never met her before. She is quite a character. There's so many different kinds of people that come in here. I definitely can say for sure as a fact that she is her own thing, you know? Then I think we should get you in there and do one more thing on the second verse, if you can go in. Second verse? Yeah. Vad jag ska göra nu är att jag ska börja och värma upp vocal cords, min röst lite grann, så det kommer låta lite konstigt innan vi börjar, för att annars så får jag skador på rösten. Jag tränar min röst en längre period innan jag börjar sjunga i en studio naturligtvis, och det blir att jag har lärare som jag arbetar med. A real man, that's what we need, girls. Han stänger av, han är inte klar. You want to try doing, are you ready for the second verse? Yeah. I skivstudion fortsätter Agnes Nicole att spela in ny sång till den gamla hitten, A Real Man. Are you ready for the second verse? Yeah. Okay, right. Here we go. Okay. Really need. I'm the kind of woman who needs an honest man. She's got a voice that is sort of like a character voice, you know, like, you know, you can have. There's plenty of people who have a character type voice. You will hear it and you'll say, oh, that's her, you know. You know, a real man, baby, knows how to take it slow. No more bam bam, thank you ma'am. Then he's back at my door. Vad som jag tycker är positivt med min röst är att jag har lärt mig att sjunga i rätt key, vilket var en stor grej för mig.
A real man, that's what we really need. Ja, låten handlar ju om män som är otrogna mot sina fruar eller sina tjejer. Och jag har ju haft mina egna små skandaler med mina äktenskap och otrohet och så vidare. Så jag tyckte att det var på tiden att spela in den låten. Först när jag kom in hit så var mina tankar bara för att göra den bättre för att få den tillbaka in i filmen. Men nu när jag hör vad han har gjort bara den här gången, så har jag helt andra planer. Jag har ändrat mig. Jag vill ha större och bättre. Jag tycker att den här låten har en jättechans att bli en storhet. It's a catchy song, and already to be sitting in a room and like knowing almost all the words is a really good thing. Oh, yeah. It's a good song they can sing along to. Thank you. No. I think I got my first fan. Jag hoppas verkligen att det blir en sån hit som man kan höra den här sången och spelas i alla klubbar över hela världen. Inte bara i Los Angeles eller i Sverige eller någon annanstans. Jag vet att det ska vara över hela världen. Jag tror att den är en jättechans att bli en jättehit.